Välkomna tillbaka allihopa till en ny serie på min kanal. Och som ni säkert hörde igår i min lilla informationsvideo, så är Di Marias resa tyvärr slut. Men självklart kommer jag med nya serier till er. Och på den här, i den här serien så handlar det om kungen Kevin De Bruyne, som kom ut i Man of the Match-kort i torsdags natt. Och jag lyckades få han på första försöket när jag sökte på marknaden, så det var otroligt tur där. Men ni undrar såklart, vad är det för serie liksom? Ja, jag börjar med ett bronslag från Bundesliga, bronslag med De Bruyne som en stjärna där. Och det menar att vi ska köra i guldkuppen, men jag kommer börja köra i guldkuppen när jag har fått ett helt silverlag. Så annars blir det alldeles för svårt. Men som ni ser på reglerna, kanske där eller där, jag vet inte. Men så är det faktiskt, jag har en liten papperslapp här. Men det är vinst, så det är en spelare, alltså en upgrade. Och De Bruyne med mål, en upgrade, assist, en till upgrade, hattrick, tre extra upgrade-spelare, rage quit, tre extra där också. Och som ni ser också, ni kanske inte fattar, det kanske står lite krångligt på den här bilden, men så ska vi gå från silver till non-shiny guld, shiny guld och man of the match slash informs. Så jag har faktiskt sett och klippt ut, eller skrivit upp alla spelare. Det är inte alla silvers på, för jag tog typ de bästa som är typ 70-71 ratade. Så det är de silverna där. Sen har vi non-shiny guld. Här tror jag faktiskt tog alla non-shiny guld från Bundesliga. Så det tog en jävla tid alltså. Sen har vi shiny guld, också alla. Ser inte så mycket ut. Jag hade bara ett sån här IKEA plastpåsar, så jag vet inte fan. Det får väl duga. Sen informs och man of the match här. Tyvärr så kommer jag inte kunna köpa Timothier Robben, Inform Robben, Inform. Han har ju tre Informs och Timothier. Ingen av dem går att få tag på marknaden. Jag har tur om jag kan få tag på en vanlig Robben. Samma sak var det med Lam, Inform och Timothier går inte att få tag på. Neuer, samma sak där. Så var det någon mer. För vissa spelare, Kagawa Inform till exempel, går inte att få tag på han. Så jag tar de spelarna som jag kan få tag på. Men det här är lite introduktionsvideo, så det blir bara en match i den här episoden. Och på skärmen nu ser ni vilket lag jag har. Det är ett standard brons non-shiny med De Bruyne som center forward i en false 9. Jag ska gå in och köra en snabb online match, så ser vi hur många upgrades vi kan få. Oh, jag har tittat på våra första motståndare. Han har 42 i kemi, 67 match rating. Han har lånat Neuer, han har Jojic, så att sen två random spelare, guldspelare jag inte vet vad det är. Hoppas han inte ens är som bara tänker rage quitta. Men vi får se hur det går, om De Bruyne kan göra någon kasse. Och så De Bruyne, kom igen nu, kom igen. Kom igen, finesse shot, finesse. Jarra, vi 1-0, det är turligt, men vi har 1-0, det är De Bruyne som gör mål. Kungen De Bruyne. Parker. Passa De Bruyne, nej, det passar fel, men det är 2-0. Fan, jag missade De Bruyne. Men det är bra att vi har 2-0 ledning i alla fall. Och där var det halvtid, jag har 9 skott, han har 3 skott. Jag totalt dominerar den här killen. Jag har 63% bollen av, han har 37. Och jag tror fan vi ska ta hem det här alltså. Och så De Bruyne avslut. Åh, vi har 3-0, 2 kassar av De Bruyne. Härlig start alltså. Jordanov ta bollen. Roulette. Hittar han De Bruyne, De Bruyne avslutar. Och vi har 4-0, De Bruyne med hattrick. Isisek, 5-0. De Bruyne är inte inblandad, men ja, 5-0. Där har vi första matchen i den här nya serien, och det är vinst med 5-0. Det kommer inte vara så här stora vinster sen ni har ett fullt silverlag, för då kommer jag kliva in i guldkuppen. Men nu tar vi och ser vilka spelare vi får utlottade till oss. Okej, De Bruyne gör alltså 3 mål, så då är det 3 uppgraderingar. Hattrick, så det är 3 extra, så det är 6 uppgraderingar. Och så är det vinst, så det är 7 uppgraderingar. Och som ni ser här, kanske inte gör det, men det står silver i varje fall. Spelar ingen roll. Vi har massor här, skakar vi runt lite. Jag hoppas jag får en i varje fall. Där har vi första, vi har första här. Vi har första. Ni ska få se, förhoppningsvis. Okej, jag kan faktiskt inte visa upp lappen för kameran, för det är omöjligt för er att se. Men det är faktiskt Ilisevic, 74 rated silverspelare. Så han kommer ploppa upp här nere någonstans, så att ni ser vilken spelare det är. Så tar vi nästa då. Nästa. Så. Vad kan det vara? Det är Maki
Adi, 74 rated silverspelare. Jag får att han är mittback faktiskt. Så vi har alltså 5 spelare kvar. Och jag ska hålla upp så att ni ser. Är det en? Ja, det är det. Vem kan det här vara? Det är Brovers. Brovers, 74 rated spelare. Aldrig hört talas om han, så jag har ingen aning om vem det är. Har vi våra fjärde spelare då? Där har vi en. Vem är det? Det är Obasi, 73 rated. Han är nigerian, han var otroligt bra FIFA 14 och FIFA 13. Men våran, vad blir det? Det är våran femte spelare. Har vi där? Det är Sigersi, 74 rated spelare. Ingen aning om vem det är. Men vi har alltså 5 spelare nu och vi behöver 2 till. Där har vi våran sjätte spelare. Det är Hassabe, 74 rated. Vet inte vem det är återigen. Sista spelaren för episoden. Hoppas på en striker faktiskt. Där är en, ja. Det är en. Och nu är det Baba, 72 rated spelare. Och jag har för mig att han är in form. Så det är vår första in form i första episoden. Jag tar och lägger in alla dem i laget, sen så hörs vi sen. Så här ser faktiskt laget ut nu. Jag trodde det bara var en inform, det var faktiskt 2 informs. Det var den här mittbacken också, Brovers, som också var inform. Men det är alltså 7 uppgraderingar i första episoden. Som jag sa tidigare, det kommer inte bli så många uppgraderingar i varje match. För så bra är jag inte faktiskt. Men det är faktiskt en målvakt, en mittback och en högerback kvar. Sen har vi fullt silverlag. Och då kliver vi nog in i guldkuppen. Men hoppas ni kommer gilla den här serien. Kan ni smasha 80 likes? Skulle vara så sjukt kul om ni gjorde det. Om ni skulle gilla den här första episoden. Men det var väl allt för det här idag. Men ni får ha så bra, så hörs vi sen. Hej då.